Ska få känt ett bit till, va? Ska du kolla om man får gissa när det kan fortsätta på nästa sen? Ja, men min kamera räcker ju inte eller ingenting. Men jag vill kanske kolla. Ja, men kan vi ta den här sen? För det är väl närmast hotellet då. Ja, ja. Vi fortsätter till, ska vi se här. Vi är nu i camping. Filma inte på folk. Nej, jag filmar på kartan. Ja, det zoomar in. Ja. Fokus, så jag kan se var vi är. Hagnäs vill jag ändå åka till. Då kan den här bort igen. Men det är inte så långt. Tror jag. Det var en select automat här också. Nice. Väntande gräsvik, nu är väl längst bort. Jo, vi kommer mot slutstationen. Nu är det en rysning för att åka tillbaka sen hem till tåget också. Nej, det hänger väldigt snabbt. Tåget kanske går till en vändspår. Och tar den på andra sidan. Varför inte med den nu? Nej, det vet jag. That's it.